Ja. Jag har en text. Men det är en elevtext. Så, en av mina elever har skrivit den här texten. Men det här är en gammal text. Den är nog 6 eller 7 år gammal. Så den här eleven har gjort klart svenskan, flyttat från Arvidsjaur, jobbar. Så det har gått bra för den här eleven. Men vi ska titta på den här texten och vi ska se vilka problem finns det i texten och hur skriver man rätt? Alltså, vi ska rätta texten. Så, vi läser först. Hej, hur är det med dig? Jag hoppas allt bra. Jag flyttar. 8 månader har i Arvidsjaur. När jag komma här i Arvidsjaur, det var liten svårt för mig. Nu jag känner många personer och jag har mycket vänner. Just nu jag studerar SFI måndag till fredag. På helgen jag går ute med min vänner, fika, kaffe och prata tillsammans. Hoppas jag allt går bra med mig på framtiden. Vänligen, hälsningar. Det här är en ganska normal text på B-nivå, kurs B. Så SFI kurs B, så är det här ganska normal text. Men man förstår texten, men det finns problem. Och vi ska titta på problemen. Så, först. Hej, hur är det med dig? Hej, hur är det med dig? Det är en punkt här. Inga problem? Nej! Det här är helt korrekt. Hej, hur är det med dig? Helt korrekt. Men, sen. Jag hoppas allt bra. Jag hoppas allt bra. Först. Stor bokstav. Ja, vi måste ha stor bokstav. Ny mening. Stor bokstav. Jag hoppas. Subjekt och verb. Det är bra. Allt bra. Ja. Då är det så här att när jag säger, om jag skriver eller säger jag hoppas, det som kommer efter, det är en bisats. Så det här blir en bisats när jag säger jag hoppas. Då måste jag ha en bisatsinledare. Ett ord som börjar bisatsen. Så. Jag hoppas att.
Jag hoppas att allt. Och sen måste jag ha verb. Därför att allt blir subjekt i bisatsen. Men vi måste också ha verb. Jag hoppas att allt är bra. Och då har vi subjekt och verb i bisatsen också. Så, jag hoppas att allt är bra. Och det är ju lite av en indirekt fråga. Nästa mening. Stor bokstav. Bra jobbat. Stor bokstav. Jag fyttar. Ja, vi fyttar. Det ska förstås vara flyttar. Flyttar. Så, vi Vi måste ha ett L. Flyttar. Mm. Jag flyttar 8 månader har i Arvidsjaur. Mm. Har ska förstås vara här. Men det finns lite problem med den här meningen. Jag flyttar 8 månader här i Arvidsjaur. Ja, först måste det vara dåtid. Och flyttar, det är presens. Flyttar är presens. Så flyttar måste vara dåtid. För det är 8 månader, det är dåtid. Så flyttar blir flytta. Det, flyttade, då är det preteritum, dåtid. Flytta. Jag flyttade. Men, flyttade 8 månader här i Arvidsjaur. Ja, men jag kan fråga, så jag flyttade. Var flyttade du? Då kan du säga Arvidsjaur. Men också till Arvidsjaur. Så vi ska ordna den här. Jag flyttade var? Jo. Till Arvidsjaur. Svårt namn. Arvidsjaur. Det är lite svårt. Så, jag flyttade till Arvidsjaur och när, då har vi tiden, när. 8 månader, det är 8 månader. Men vad säger man om det är dåtid? 8 månader sedan. Och vi måste ha för. För 8 månader sedan. Då är det 8 månader dåtid. För 8 månader sedan. För 8 månader sedan. För 8 månader sedan. Jag flyttade till Arvidsjaur för 8 månader sedan. Punkt. Bra. Nästa mening. När jag komma här i Arvidsjaur, det var liten svårt för mig. Mm. Och det här, det är en bra mening. Därför att här har vi en bisats. När jag komma här i Arvidsjaur. Det är en bisats. Och det är bra jobbat. På B-kursen kan man göra bisatser. Det är bra. Då börjar man
gå framåt i svenskan. Så det här är bra, en bisats. Så, när jag komma. Ja, komma är infinitiv, det är verb, infinitiv. Men infinitiv passar inte här. Infinitiv, det är om vi har hjälpverb, till exempel vill, och sen infinitiv, komma, vill komma. Men här passar inte. Så, här ska det vara dåtid. Därför att vi pratar om dåtid. När jag komma här i Arvidsjaur, alltså 8 månader sedan, det är dåtid. Så, komma, fast dåtid, preteritum. Kom, när jag kom här. Och här, det är plats. Det här är ett adverb, det är ett platsadverb. Eller rumsadverb som man också säger. Så, här det är plats. Men när man säger att man kommer, då har vi en riktning. Vi har en riktning. Och då säger vi inte här utan hit. När jag kom hit. Och hit, det är riktning. Alltså, här, det är platsen. Hit, det är riktningen. Och det säger vi när vi har till exempel jag kom hit, eller jag gick hit, jag åkte hit. När man har en rörelse, då har vi också riktning. Så, det blir inte här, men hit. När jag kom hit i Arvidsjaur. Och här är samma problem. I är ju plats, men nu pratar vi riktning. Jag kom hit till, ja, till Arvidsjaur. Till Arvidsjaur. Så, när jag kom hit till Arvidsjaur, det var lite svårt för mig. Mm. Bisatsen, det är det här. När jag kom hit till Arvidsjaur, det är en bisats. Och bisatsen betyder tid. Det är tidsadverbial, hela bisatsen. Därför att vi har när, när betyder tid. Hela bisatsen är tid. Den är tid. Tiden först betyder sen kommer verb. Och var. Och var är korrekt. Är nu. Var, det är dåtid, preteritum. Men var är verbet. Det är subjektet. De måste byta plats. Så. Det var. Men var det. När jag kom hit till Arvidsjaur. Var det. Och då har vi verbsubjekt. Liten svårt för mig. Ja. Och då säger vi inte liten. Utan lite. Det var lite svårt för mig. Mm. Och det här är korrekt, så det är bra. Vi har en punkt. Nu jag känner många personer. Ja, om vi börjar här. Nu är tid, tidsadverbial. Tiden först, sen verbet nummer 2. Jag är subjekt. Känner,
Det är verbet. Och då ser vi subjekt och verb. De måste byta plats. Och det här är vanligt problem på B-kursen. När vi har tid först. Nu, det här tid, adverbial. Så måste vi ha verbet nummer 2. Så, de byter plats. Nu. Nu känner jag. Nu känner jag många personer. Ja, det är två n. Det ska vara ett n. Så vi tar bort ett. Personer. Det är så här. Nu känner jag många personer. Och jag har mycket vänner. Bra. Bara ett litet problem här. Mycket. Det är saker vi inte kan räkna. Så mycket är till exempel mycket mat, mycket vatten, mycket snö. Vi kan inte räkna vatten. Vi kan inte räkna snö. Då säger vi mycket. Men vänner. Vi kan räkna vänner. En vän, två vän, tre vänner. Då säger vi många. Så. Istället för mycket. Vi säger många. Så, och jag har många vänner. Ja, man kan tänka att nu känner jag många personer och jag har många vänner. Man kan ta bort subjektet därför att det är samma subjekt. Vi har två huvudsatser. En huvudsats. Nu känner jag många personer. Och sen och konjunktion. Och vi har en till huvudsats. Det är två huvudsatser. Men det är samma subjekt. Jag och jag. Då kan vi. Det är inte måste. Men ofta tar vi bort det andra subjektet. Jag känner många personer och har många vänner. Ja, det var punkt. Det var punkt. Nästa mening. Just nu jag studerar SFI. Samma problem, för vi har just nu är tid. Det är tidsadverbial. Just nu, tiden. Och tiden först. Inga problem. Men sen måste det vara verb. Jag är subjekt. Studera är verb. De byter plats. Vi har tiden först. Då måste vi ha verbet nummer 2. Och studera är infinitiv. Men nu pratar vi nu. Det är nu. Alltså studerar. Studerar. Yes. Så. De byter plats. Just nu. Studerar jag. Just nu studerar jag SFI. Måndag. Kan vi göra ett litet komma här. Måndag till fredag. Och det är tiden. Så vi har tid igen. Vi har två tid. Just nu, det är tid. Måndag till fredag är också tid. Inga problem. Korrekt. Helt korrekt. På helgen jag går ute med min vänner.
Så, vi har återigen tiden först på helgen. Och det är inga problem. På helgen, tiden först. Helt korrekt. Men, vad händer här? Jo, tid först. Då måste vi, verbet nummer två måste vara här. De byter plats. Så de byter plats. På helgen går jag. Då är det korrekt. På helgen går jag ute. Och det här är samma problem som, vars var vi? Jo, här. För först var meningen när jag kom här till Arvidsjaur. Här är plats, men kom, då måste det vara riktning, alltså hit. Här är samma problem. Ute är plats. Men om jag säger går, då har jag riktning. Och då säger vi ut. Ut, det är riktning. Ute, det är plats. Så, om det är plats, jag är ute. Och riktning, jag går ut. Så, går, då blir det ut. På helgen går jag ut med min vänner. Och då ser vi. Om vi har lärt oss pronomen, så min, possessiva pronomen. Men, vänner, det är plural. Många vänner, plural. Då måste vi säga mina, ja. Vi måste ha ett A, mina vänner. Med mina vänner. Fika, kaffe och prata tillsammans. Så, fika. Fika är ett verb. Men, vi har redan ett verb. Jag kan inte ha ett verb här. Det måste bli en ny mening. Eller en ny sats. Så, vi kan göra en till huvudsats. Och då sätter vi och. På helgen går jag ut med mina vänner och fika, presens, generell form, presens, fikar kaffe. Kan man fika kaffe? Ja, det kan man göra. Jag fikar kaffe. Ja, det är okej. Okay. Man kan säga jag fikar kaffe. Det är okej. Okay. Så. Jag går ut med mina vänner och fikar kaffe och pratar, samma här, pratar, presens, pratar tillsammans. Och då är det så att det här, tillsammans, det behöver jag inte. Därför att om jag säger att jag fikar med mina vänner och pratar, då förstår man att ja, vi är tillsammans. Det förstår jag. Jag behöver inte säga tillsammans. Det här behöver inte. Så, det kan jag ta bort. Därför att det blir bättre svenska. Ord som jag inte behöver, det ska jag inte skriva heller.
Därför att, och tillsammans behöver jag inte. Och då tar jag bort det. Det blir bättre. Bättre svenska. Vi gör punkt här. På helgen går jag ut med mina vänner och fikar kaffe och pratar. Punkt. Klart. Korrekt. Sen går vi hit. Hoppas jag allt går bra med mig på framtiden. Ja. Och då är det ju så här att hoppas. Vi måste ha subjektet först. Hoppas är verb. Och det gör att det blir en fråga nästan. Men hoppas jag. Den blir konstig. Vi måste säga jag hoppas. Det måste vi göra. Vi måste säga jag hoppas. Och då har vi subjekt och verb. Så det är korrekt. Jag hoppas. Och samma här. Jag hoppas att. Vi måste ha att. Jag hoppas att allt går. Presens. Att allt går bra. Ja, det måste vara bra. Eller hur? Jag hoppas att allt går bra med mig på framtiden. Med mig. Ja, då kan vi tänka med mig. Men vi använder för mig. Jag hoppas att allt går bra för mig. Så inte med utan för. Jag hoppas allt går bra för mig på framtiden. Och här har vi nästa problem. På. Ja. Vi säger i framtiden. I framtiden. Jag hoppas allt går bra för mig i framtiden. Vänligen hälsningar. Ja. Hälsningar och vänligen. Vänliga. Plural. Det är adjektiv. Vänlig. Och om det är hälsningar, många, då är de vänliga. Vänliga hälsningar. Bra! Nu har ni fått se hur mitt jobb fungerar. När jag tittar på texter och rättar texter. Men det är väldigt bra att se hur skriver jag själv, vilka fel gör jag själv och hur ska jag ändra för att det ska bli rätt. Och jag hoppas att ni har lärt er någonting mer. Jag tackar för mig och vi ses.